har vi det tionde hitet i vattnet och vi kallar det sista elfte hitet till startpallarna. Och då vill vi se på bana 1 Philip Parsons från Tyresö. Från på bana 2 Samuel Talback från Järfälla. På bana 3 Stefan Varga Danderyd. På bana 4 Olle Sköld från Tyresö. Bana 5 Adam Albringer Älvsborg. Bana 6 Daniel Jonsson Södertörn. Bana 7 Rick Kuperus från Uddevalla. På bana 8 Anton Hong från Kalmar. Det är alltså killarna i det sista hitet. Och i detta näst sista hit, hit nummer 10, så har vi Karl-Andrea Puoti som är snabbast uppe vid 50 metrar, 30 och 15. Karl-Andrea från Stockholmspolisen. Jonathan Karlsson Varberg vänder som tvåa, 30 och 78. Och vi ser ju att vi har Karl-Andrea i... Ja, inte ensam på angisät, så ska vi inte säga, men han ligger nästan kroppslängden före bana 2. Så Jonathan Karlsson och även övriga fältet kanske närmast skuggan av Melker Olsson. Vi ser vad sluttrion blir. Det blir Karl-Andrea Puoti från Stockholmspolisen 1.02.18. Följs alltså åt av Melker Olsson Älvsborg 1.03.20 och 1.03.27. 700 delar därefter alltså Jonathan Karlsson från Varberg. Det är tätt trion i det tionde hitet.